Hej på er! Idag kommer en video som jag tror eller vet att många är väldigt taggade på, och det är även jag själv. För att det är ju så att Kaja, Bianca Ingrossos sminkmärke, har släppt lite nya grejer. Jag var snabb på att köpa de här grejerna. Inte alla, men de jag ville ha. För jag kommer inte köpa någonting jag inte vill ha för att sen inte använda det. Jag ser inte poängen i det. Det hon har släppt då är ju sminkborstar. Väldigt taggad på dem. Problemet är ju nu att jag har ju blivit förälskad i Hiccup. Och nu kommer det mer borstar, alltså Sharon. Men liksom huvudgrejen i det här släppet är ju de här face palettes med contour, rouge och highlight. Så jag är svintaggad på dem här. Jag hoppas verkligen att det är bra pigment och sådär. Jag har helt enkelt lådan här, så jag tänker att vi ska kika och sen dra igång och testa de här grejerna. Så här har vi förpackningarna. Riktigt snygga, de är typ så här kromade. Och jag köpte Kaja face palette i Classy och Sassy. De här borstarna är ju för contour, rouge och highlight och puder liksom. Medans Hiccup hade liksom, de hade ju mer alltså typ för foundation och sånt där. Det är lite skillnad på borstarna om man säger så. Och förpackningarna på borstarna ser lite olika ut beroende på vilken borste det är man köper. Men jag tycker att det är snygga förpackningar, jag tycker att det är nice. Så att här har vi F02. Här har vi F4. Den är lite plattare såhär. De är väldigt mjuka och väldigt fluffiga, de är så här spretiga så här. Medans typ Hiccup är väldigt kompakta. Här har vi F03, ser ut så här, en Red Holly simpel borste liksom. Här har vi F07. Man hade ju velat att den var lite mer alltså symmetrisk, men vad ska jag säga, men till highlight. F05 har vi här. Alltså påminner typ som en highlight borste typ. Tror jag att jag kommer gilla den här till puder också. Här har vi F08. Ja, den här är ju en liten mindre version av den. Så att ni ser. Och sen så F06 då. Snedskuren. Borstarna kostade 995 för 7 borstar. Paletterna, jag köpte ju dem i ett set typ. Eller ett kit, man kunde köpa 2 stycken, ni förstår. Och då kostade det 675. Hade man köpt de här paletterna för sig så kostade de 395. Så att man tjänar ju på att köpa 2 tillsammans då. I de här bundlesarna så att säga. Men här har vi då Classy. Och ja, här har vi förpackningen. Väldigt nice. Och sen öppnar man så ser det ut så här. Och här har vi då färgerna. Detta är då den som är guldig. Jag gillar såna här färger på rouge. Lite mer naturligt. Lite så här, men typ som en solbränna typ. Alltså man får lite så här rosiga kinder, ni förstår. De här 2 contour bronze är matta. Och sen så highlighten då. Extremt taggad på den. Ska vi göra lite så eller bara dra lite över den eller? Jag gillar liksom hur det är inprintat. Jag tycker det blir väldigt snyggt. Här har vi den. Jag har höga förhoppningar. Ska vi dra här eller? Ja, men ser ni? Jag tror verkligen att den här kommer bli min favorit av de här 2 just för att detta är de färgerna jag dras till normalt sett. Så här har vi då Sassy. Och den ser ut då så här. Så att ni ser att det är ju en liten skillnad i de olika färgerna och sådär, vilket är kul. Och sen så har vi den här alltså riktigt silvia highlighten. Rouget är ju mycket mer rosa. Vi kan ta och jämföra de här. Här nere, den är lite mer typ rödare i tonen. Medan den här är lite mer alltså varmare, ni förstår. Samma gällande den här uppe. Den är lite mer kall. Och sen ska vi ta nu och kolla på den här highlightern. Ah, okej. Okay. Jag trodde faktiskt att den... Nej, det var inget. Jag var nära på att säga att jag trodde att den skulle vara ännu mer silver. Men den är riktigt alltså pärlvit typ. Det påminner typ om... Visst är det en sån ögonskugga i paletten? Alltså ögonskuggspaletten. Det känns typ exakt likadant. Ser ni? Ska vi ta den andra och lägga bredvid så ska ni få se. Ja, ni ser ju skillnaden. Jättebra pigment tycker jag. Så att det är skitkul. Det jag tänker nu är att vi ska testa de här produkterna givetvis. Egentligen så dras jag ju med till just den här. Så att jag vill ju gärna använda den. Alltså de funkar ju likadant, men det har ju att göra med liksom vilka nyanser man tycker mest om. Och jag tycker mer om de här nyanserna. Så att det är därför jag kommer nog testa de här. Men jag tyckte att det var kul ändå att man kan få 2 stycken i en billigare bundle. Och så kan man ju skifta om man vill. Så jag ska sminka mig. Och så ska vi använda de här borstarna. De kommer egentligen komma in först när jag ska pudra ansiktet. Men jag tänker att vi kan prata lite under tiden. I min video där jag rensade i mitt smink så pratade jag om att jag skulle på en körlektion på torsdagen den veckan. Den här videon kom ju upp i helgen, men idag är det torsdag när jag filmar den här videon. Så jag har ju varit på den här körlektionen idag. Det var en dubbellektion jag hade. Varför jag bokade in det här, det var för att jag visste att jag behövde
ta fler lektioner, men jag visste inte hur många jag behövde ta och vad jag behöver öva på mer. Det hon gjorde då idag var liksom en kontroll, en kunskapskontroll. Kollade lite vad jag kunde och vad jag behöver ta fler lektioner för. Men det gick bra. Och jag vet nu liksom så här hur många mer lektioner jag behöver ta. Och jag har då bokat in alla de här lektionerna. Men det som är otroligt segt, det är ju att på sommaren alla vill övningsköra. Och det är så svårt att få körtider. Så det tråkiga är liksom att hade det funnits massa körtider, så hade jag liksom varit klar med de här körlektionerna på typ 1-2 veckor. Men just eftersom att det nu inte finns körtider, det är så svårt att få, så har liksom de här lektionerna istället sträckts ut på en månads tid. Så det är riktigt tråkigt, för att jag ville ju bli klar tidigare. Så att den första inbokade liksom nästa körlektion jag har, det är liksom i slutet av juli. Så det är ju några veckor kvar. Och sen så den sista bokade jag har är typ i mitten av augusti. Det är synd, för att jag ville bli klar tidigare. Och det är tråkigt liksom att det dras ut på en så lång tidsspann liksom. För att ni vet ju att jag ska ju liksom flytta hemifrån. Och jag vet att det är jättemycket frågor om det. Jag kommer ta det i en video så här vad planen är. Jag ska sätta under ögonen och då kommer jag använda mig av F08. Och Hiccup har ju en sån här liknande. Som jag gillar. Har vi den här tror jag. Den är snarlik, men den här är mer kompakt än vad den här är. Så att jag tror jag kommer gilla den här mer faktiskt. För att jag gillar liksom så här lätta. Alltså så här att det bara sveps över lite. Jag vill liksom inte att det ska röra sminket så mycket. Jag ska liksom inte smeta ut min concealer direkt. Jag tror verkligen att jag kommer älska de här borstarna. Just för att de är så lösa i stråna liksom. Man kan ta den större. För att lägga på resten av ansiktet om man känner för det. Behövs egentligen inte, men det är kul. Nyttja fler borstar, so to speak. Så vi ska börja med att kontora lite. Ja, men precis, jag såg inte ens det. Det står ju för att det här är contour och att det här är brons. Alltså, läs för en gångs skull. I'm such a beauty guru. Så vilken borste vill jag använda för contour? Alltså jag känner nästan att på ena sidan att vi testar den här, för att hon snackar om den här. Och på den andra sidan tar vi den här, för den är också typ för contour. Vi börjar med den här. Vi lägger den på den här sidan. Åh, oj, jag tror, ja, jag måste blanda ut det, men jag tror att det här kommer bli så bra. Alltså jag tycker att det är så kul att Kaja, det är liksom, det är bra grejer. Jag tycker liksom att Bianca är så medveten när hon skapar produkter och det blir liksom bra. Alltså ser ni hur naturligt contour det blir? Tar vi lite här också. F02 på nästa sida. Alltså hur ska man ens hantera den här? Den är så stor. Jag känner att den här blev ändå lite mer så här contour. Det här är lite så här ut, alltså smudgat lite. Ja, jag gillar nog den här mer faktiskt. Nu ska vi gå in och lägga lite brons. Vilken vill vi bronsa med då? Jag tänker spontant den här. Det kan ju bli lite kul. Så jag lägger ju inte supermycket. Men jag tycker att det lilla, alltså gör att det händer någonting. Ser ni inte hur fräscht det ser ut eller? Nu går vi in med blush och jag vill faktiskt, alltså jag vill typ ta den här lite mindre, men vill jag äckla ner den? Vi gör det. Vi tar lite rouge. Jag är jättetaggad på den här. Jag gillar inte att lägga på äpplet på kinden. Det jag lägger här uppe. Det är mitt knep för bra rouge. Det här blev jättefint. Alltså ser ni liksom hur fräscht det ser ut? Alltså så här som att man var ute i solen liksom. Vi gör lite så här. Då har jag bränt mig på näsan också. Det här blir så bra. Alltså jag är så taggad. Fy vad kul. Så jag tänker att jag ska lägga highlight på. Jag ska använda det här. Är min plan. Okej. Okay. Är ni redo eller? Där börjar det komma någonting ser jag. Jag tyckte att det var lite jobbigt att använda den här. För den är så stor. Men visst blir det fint. Alltså man får liksom ett naturligt glow. Jag är ju inte ett stort fan av för mycket highlight. Alltså det är inte nice. Så att jag tar ju alltid lite mindre så att säga. Lägger vi lite på näsan också här. Men så då. Jag tycker att det blir väldigt fint och naturligt. Jag som inte gillar så mycket highlight. Då också tycker jag att av borsten att det blev lite så här
på ett för stort område. Men annars tycker jag verkligen att det blev så fint. Tycker inte ni också det? Jag ska bara lägga någonting på läpparna, känner jag. Så där hörni, alltså jag är så himla nöjd. Jag tyckte att det här blev så himla, alltså fräscht, eller hur? Det är liksom inte för mycket, utan det ser bara liksom så fräscht ut. Jag tycker att det passade så bra till min hudton med just den här classy paletten. Nej men alltså jag har faktiskt inget ont att säga om de här produkterna, för att jag tycker på riktigt att det är bra borstar. Det är bra sådana här paletter, alltså det är bra formula, bra pigment, appliceras bra med borstarna och sådär. Så att jag är jättenöjd verkligen, och jag kommer byta ut mina contourprodukter som jag använder nu till den här. Det är så kul att varje gång Bianca släpper någonting så blir det liksom en favorit. Så detta var då min lilla typ first impression på Kajas nya produkter. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!